Tjenare fan, som ni har läst här i titeln så kommer den här videon handla lite om att jag polerar morsan och farsans bil. Det var en grej som jag gjorde, kanske inte det mest spännande för alla, men vill ni se det så kommer det en massa sånt. Som ni även ser i titeln så står det att jag ska ge lite information om vad som faktiskt händer med min Evo och min S13. Så är ni jävligt nyfikna på det och kan inte vänta så är det i slutet av videon. Ni kan skippa till den här tiden ifall ni vill se vad som händer där innan ni ser resten av videon. Men så är läget i alla fall. Jag vet att jag inte har laddat upp någonting på skitlänge. Det kommer väl lite om det i slutet. Även där med Evo S13 grejerna. Och nu innan videon börjar, för att jag ska ha råd att göra färdigt alla mina jävla projekt, så har jag faktiskt en sponsor till den här videon. Jajamän, goa gamla Autodoc, inga konstigheter. De flesta här vet väl redan vad Autodoc är. Men, som du kan se på datorn, det är helt enkelt en sida där man kan handla massa schyssta jävla bildelar. Det är väl allt från ja, men bromsar och luftfilter och oljefilter, oljor. Jag tror fan, ja, däck har de också, verktyg. Vad allt möjligt skiten av. Alltså behöver ni fixa bilfan kan ni hitta det på Autodoc. Varför vill man då beställa från Autodoc om man inte har gjort det förr? Jo, det är jävligt billigt. Det är fan så mycket billigare än att köpa det här i Sverige. Jag tror till och med att de faktiskt har ett lager här nu i Sverige. De har i alla fall snabb leverans. De har fan allting man skulle vilja ha. Och det är jävligt schysst. Det är jävligt billigt på Autodoc också. Man brukar spara typ, alltså det kostar typ hälften så mycket som i Sverige. Vill ni även ha det lite billigare så har de faktiskt en rabattkod nu. Så ni kan skriva in Hailey Jonsson så här då. För att få 3% extra rabatt om ni vill det. Står även här nere i beskrivningen där ni har länkar och grejer till Autodoc. De har faktiskt även lite videos på hur man gör vissa bilreparationer på vissa bilar. De har rätt mycket. Så jag länkar nog deras svenska kanal på det också. Sen så vill de att jag ska berätta att de har faktiskt en mobilapp också. Så är man ute på raggen och poppen fastnar i fläktremmen eller vad fan vet jag. Då kan man liksom gå in här. Ja, vad fan, elsystem, den fastnar i generatorn liksom. Då kan man köpa. Oj. Ja, man måste ju lägga till bilfan här också och säga vad man har. 740 gör god någonstans här. Sen kan man liksom tjacka en god generator direkt i luren liksom. Peja där så är det lugnt. Sitter man vid datorn kan man gå in på datorn. Inga konstigheter. Men de har en jävligt schysst app i alla fall. Den är lätt och snabb att använda. Jag har gjort det i alla fall på raggen. Så jag vet hur det känns. Men det är inte så mycket mer helt enkelt. Vet ni inte vilka de är? Gå och kika in Autodoc, för att jag säger det här för att jag personligen köper mycket grejer här. Det är därför jag går med och har dem som sponsor. Och skitkul att de vill göra det i den här videon så att jag får lite mer pengar till att hålla på med det jag gör. Och kanske posta några videos på mina riktiga projektbilar. Men, det var allt för det. Tackar till Autodoc. Har ni inte kika in dem, gå och gör det. Finns länkar i beskrivningen. Vill ni ha 3% extra rabatt på deras jävligt billiga priser så använd kod FAN. Nu rullar vi videon. Tjenare fan. Idag så har jag köpt en ny bil. Nej, det har jag inte. Det är morsan och farsans. De har köpt en F10 535D. Och köpt en bägat. Prutade så jävla mycket att de vägrar göra någonting åt den innan. Eller de vägrar inte, men i alla fall. Puta är rätt mycket och tog den bara som den var. Och för att de ska få en riktigt schysst så här, nybilskänsla så tänkte jag att vi skulle gå över och detaila den här idag. Och nu vet jag redan när jag gör den här videon. Alla kommer klaga på exakt allting jag gör i den här videon. Och jag är ingen expert, men fan vet jag. Så tvättan här har utvändigt och invändigt och polerat skiten och lagt förseglan idag helt enkelt. Så den ser kanske inte så här superhemsk ut. Den är inte så superbra heller på vissa ställen, men det kan vi inte se innan vi har tvättat den. Vi tänkte i alla fall så här att vi skulle börja med att tvätta av fälgarna här. Kan visa lite fort. Sen då efter det så kör vi och tvättar av bin och sen så går vi in och lerar den och börjar polera och grejer. Det jag har här är såna här trevliga grejer. I den här hinken har jag bara blandat massa olika avfettningar och roliga grejer. Här har jag riktig färgsyra liksom som jag har köpt idag. Så jag kommer spraya på lite sånt här. Och så tänkte jag att jag låter det här verka en liten stund. Och sen så spraya jag på lite mer. Och sen så tar jag de här och börjar gnuggelera här inne liksom. Så de blir riktigt schysst. Ni kan ju se redan nu att allt försvinner typ för att det var inte så jävla farligt det här i alla fall. Det gick helt simpelt. Men
Ja, fan, allt verkar ju försvinna. Jag har varit och köpt riktigt schyssta grejer på Prorekon och jag fick ingen rea alls, så ni behöver inte oroa er om det, men i alla fall, det här verkar funka riktigt bra. Kommer köra med den här, spruta på och sen lite avfettning och borstar och grejer. Och för att det här inte ska ta hela dagen så har jag en kompis här som håller i kameran och jag tänkte att han också skulle få börja här och hjälpa till. Så jag ställer nog ner kameran här och sen så får ni se när jag spolar av den här bara hur resultatet ser ut liksom. Som fälgbottnarna kommer ut in. Som vi kan se nu så behövs det lite mer gnuggning här och det kommer jag göra. Men det ser redan riktigt schysst ut om vi jämför den här med den här typ. Så för att den här videon inte ska bli 45 000 år så kommer jag och Kaski fortsätta med det här och komma tillbaka när vi ska tvätta själva bilen. Så där, då har vi rengjort alla fälgar då va. Så de ser schyssta ut. Mycket bättre än förr. Nu ska vi ge oss på bilen. Vi har mycket flugor och grejer här. Så jag tänkte köpa en bag remover. Men jag glömde bort det. Så jag ska bara köra lite avfettning och hoppas på det bästa. Sen ska vi bara köra med alkalisk på foam också och hoppas på att den blir ren, för jag har ingen shampoo. Så ja, vi kör på det helt enkelt. Vi tar, jag tänkte du får denna. Tackar. För den här är det som en vanlig kall avfettning. Multipurpose degreaser. Deep cleaning, stubborn dirt. I know. Ja, vi kör på lite sånt här på de lägre delarna av bilarna. Och jag är jävligt rädd för lampor på nya bilar brukar vara skit och kör man avfettning på dem det brukar gå åt helvete. Men jag tror att det bara är på VAG-bil. Luktar väldigt starkt i alla fall. Ska jag vilja påstå. Eller vad säger du Kasper? Jo. Typ toalettrengöring. Ja, det luktar fan som det. Tvättat av bilen nu. Ser väl helt okej ut. Men här under så ser det inte säkert schysst ut. BMW dieslar brukar vara lugnt och motortvätta. Hållbarhet munstycket ser jag nära. Det enda jag täckte över egentligen är generatorn som sitter där. Det behöver man inte göra, men det gjorde jag i alla fall. Och vi har inget batteri här framme heller. Vi har ju bara plus där. Så att det är egentligen typ inget du behöver täcka över. Det är bara att köra hårt liksom. Så kommer köra på lite avfettning och gnugga med några såna här djurborstar och försöka få bort allt och sen så då spolar vi av det. Sen åker vi in i garaget och börjar med det riktiga. Så det jag har nu till motorutrymmet, det är med samma skit som jag hade på fälgarna och sen såna här små borstar och sen lite avfettning helt enkelt. Så kommer jag bara köra på det så här liksom. Lite överallt. Ta det lite lugnt kanske där det är som mest elektronik, men på en sån här diesel så är det inte så mycket elektronik. Åtminstone inte så mycket som visas. Och så upp här på huven. Kör på. Det här är egentligen ingen tutorial video. Det här är mest bara för att jag ska göra det här. Jag tänkte att vi kunde lika gärna filma nu. Naja, jag kommer i alla fall göra sådär. Så tänker att jag tar några såna här då. Och gnuggar ordentligt så att vi får bort all smuts. Men mycket mer än så kommer jag egentligen inte göra. Vad tror du om det? Ja. Efter vi har gjort det här då, som Kaski sa, så kommer vi lägga på ett medel så att vi får extra moj shine in det motorutrymme liksom. Så att det ser gott ut liksom. Jag ska prova att köra med högtrycken och avstängd så här då. Så jag vill inte få in så mycket vatten här. Jag tror jag kör här så här och sen startar den där på kanten.
Det är egentligen inte så jävla dramatiskt, nu har vi tvättat av skiten. Ja, det är inte så mycket mer än det. Jag ska hämta en mikrofibertrasa och torka ur lite grann. Så nu när vi har torkat rent här så ser det ju jäkligt bra ut, fräschnitt. För att få det ännu schysstare så har jag sån här superfin. Den här tycker jag är king. För det är ingen silikon i, så den är säker för motorutrymmen och den kan man ha på bilmattor och pedaler också, för den blir inte greedy och du kan ha den vart fan du vill. Och med den här, om vi får fart på den, den sprutar man helt enkelt bara på lite så här på plastytorna som är typ hela motorn, eftersom det är den som gick. Men lite så här, man behöver inte så dödligt mycket egentligen, kanske spruta lite där. Men lite sån här, den är som säker att ha överallt, så det är inga konstigheter. Sen då tar man en trasa. Det tog jag kanske lite mycket här. Jävlar vad gott det luktar. Jo. Eller vad jag. Det är det man betalar för när man köper bilvårdsmedel. Luk. Vänta, det kanske var kittor. Den här gör då bara så att det ser lite svartare och fräschare ut liksom. Jag vet inte fan om den skyddar något eller så. Men om vi kollar. Man ser typ ingen skillnad heller. Men den här som jag nyss torka in det i, ser schysst ut. Den här, om vi kollar här, så ser den lite blekare ut. Sen då när vi tar det här då, kör runt. Ser jävligt bra ut liksom. Nu råkade jag få lite här även fast det inte var meningen. Just det, ska ni mota tvätta? Tvätta inte den här skiten. För det kan man inte göra liksom, för då droppar det hela tiden. Så där ska det se ut. Lite bättre än förr, lite trevligare. Nu är det lite lättare att se också om det läker någonstans. Så mycket TV att kolla på när man ska fylla i spolarvätska eller någonting. Vad säger du, Leo? Men den verkar ju typ ganska god. Så, innan vi polerar bin ska vi gå över den och lera den med en sån här liten lerbit. Och det har jag och Kaski gjort nu, typ hela bilen förutom den här skärmen. Så om du kommer närmare här så ska vi se om vi kan fånga ljudet. Om ni hör lacken låter här, och sen när det låter här, och det låter typ likadant. Jag har så jävla bröta händer, men grejen är i alla fall, det är jävligt smooth här, och här är det fan inte det. För även fast det kanske inte ser smutsigt ut alls här, så finns det faktiskt smuts som in i lacken i alla fall, ska säga. Och hur fan får man bort det då, kan man ju fråga sig. Man tar lite, satan vad det kladdar. Quick detailer, lite shampoo eller som jag här, det här får ni inte veta vad det är för jag tror inte det är så jävla bra. Men i alla fall, man måste ha någonting för att lova upp ytan liksom här. För den här leran är jävligt kladdig. Sen så kör man den så här över skiten. Och så kommer vi höra att det låter lite i början. Nu blir det tyst. Kan jag köra repeat. Låter lite grann här. Och det kan också vara för att vi har lite stenskott och skit lite överallt. Men man kör i alla fall över så här. Och sen så blir det skit på leran liksom. Man ser mycket värre typ om man tar på de nedre delarna av bin eller typ där bak eller i fronten. Då brukar leran bli jävligt smutsig liksom. Men så gör man så här och sen så blir det. Här hör man ganska bra nu. Eller typ här. Ja, det är svårt att fånga upp det på kameran, men det blir mycket renare i alla fall. Och när man polerar vill man inte skjuta runt en massa smuts i lacken. Därför gör man det här innan man polerar. Och när man gör det här så kan det hända att man råkar dra runt smuts. Ja, man ska inte tappa leran i alla fall. Och gör man det så kan man bara knåda igen den. Nu är inte det här en jävla tutorial-video, så jag kommer inte visa allt hur man gör. Men det här är i alla fall det man gör. Och det är bra, för då kör man inte runt massa grejer när man polerar. Och när man väl gör det här så kan det hända att man repar lacken lite grann ibland. Typ
Men det brukar ju vara lugnt, för det här brukar man göra innan man ska polera. Så då polerar man bort det sen. Det som också händer om ni gör det här, det är ju att bin blir ju extremt jävla ren. Den blir inte renare än så här efter när jag tvättar den och kört med lera. Så den kommer bli lite mer shiny och så här och se bra ut. Det här är helt enkelt bara ett steg för att ta bort föroreningar i lacken som man kanske nödvändigtvis inte ser men känner typ. Men jag vet inte om det finns så mycket mer att säga om det hela egentligen. Men det är i alla fall det är till för. Här kan vi se nu på leran att den har redan blivit lite smutsig här. När den blir det kan man knåda ihop den igen så här. Så att man får en ny yta att jobba med. Så en sån här lerbit räcker jävligt länge. De här kan man köpa lite överallt, till och med Biltema och sån här. Den är typ inte helt sämst faktiskt. Så vi gick runt hela bilen så här, men för att inte tråka ut det, för även fast det här ser så jävla roligt ut så är det inte så speciellt spännande. Men vi har gjort det här snart över hela bilen. Jag ska bara göra färdigt det här. Sen så tänkte jag att vi skulle gå och kika lite grann på hur lacken ser ut på bilen och hur vi hade tänkt att vi skulle jobba med poleringen helt enkelt och sådär. Så vi bryter till det. Sådär då, ska vi ge oss på lite polering här. Och den här bilen ser ju skitschysst ut liksom. Ser ju lugnt ut på kameran. Tar vi fram en lampa typ här. Se om jag kan få något bättre fokus. Så kan vi faktiskt se att vi har massa små tvättreper här och grejer. Och det är det vi ska få bort. Så ja, du ska få ta den här kanske. De grejerna jag har i alla fall, det är Mensernas Heavy Cut, Medium Cut och Super Finish. Den här har man när det ser ut som skit. Den här har man när det ser helt okej ut. Den här har man bara för det extra minty finish. Och eftersom det ser helt okej ut här, så hade jag tänkt bara köra med de här två kanske. Där det ser lite värre ut kanske jag får gå på med den här. Men jag tänkte, det finns ju inget annat sätt att veta än att liksom prova sig fram. Så vi ska göra det där. Till den här Heavy Cut så har jag som en blå sån här jävel som är jävligt stadig. Till den här Medium så har jag en som är lite mindre stadig. Och till den här har jag en jävligt mjuk. Och ja, det är inte så mycket mer än det. Sen så det enda man gör liksom, det här är jävligt enkelt. Man tar den här jäveln. Så tar man lite polermedel så här. Man behöver inte så jävla mycket sånt här. Men just första gången man lägger på en sån här platta, då måste man som få den suger åt sig ganska mycket med. Så jag kommer använda ganska mycket typ så här till en början. Men sen så, alltså typ några små prickar på en sån här, det räcker ärligt typ för en hel jävla dörr. Så jag ska bara se så att jag inte tar för mycket här. Men det jag brukar göra sen, nu är det inget proffs, men jag tar den så här då. Och duttar jag runt lite grann här. Kanske lite väl stort område att börja med däremot. Men tänkte att jag ska börja där ungefär. Sätter jag den på ettan som går sakta. Smeter jag ut allt, sen ökar jag hastighet och sen så barnar man lite. Jag ska bara... Så ska jag se om vi har gjort något vettigt. Jag tog lite stor yta kanske att börja med. Där i början. Så jag tänkte att vi torkar av allt polermedel härifrån. Typ. Sådär. Det verkar ju faktiskt ha blivit bättre.
Om vi kollar kan vi se att vi har lite repor typ. Det ser fan ganska bra ut, men de finns jättesmå här. Jag tror inte att man kommer kunna se det på kameran. Men det finns lite små. Jag tror att om jag hade lagt ner en halv minut till här, då hade reporna försvunnit. Så nu vet vi att på de flesta delarna av bilen så behöver vi bara här nummer tvåan. Och det är lugnt. Sen efter man har kört den här, då kör man ju med den här superfinishen eller vad fan man har. Det sista, det som är jävligt fint, kör man på det och så får man lite mer gloss. Där det ser riktigt illa ut, vi kan gå och bara visa här bak. Här ser man ju att det ser fan ut som skit. Vet inte bra om man ser det, men jag hoppas att man ser det bra. Där behöver vi köra med heavy cut på den lite hårdare plattan. Men jag tror inte det behövs på resten av bilen. Man vill ju ta så lite som möjligt, för man tar ju bort curlack när man gör det här. Men det är inte svårare än så, och jag ska helt enkelt bara fortsätta polera hela bilen. Det kommer ta 7 år, så vi kommer kanske bara slänga in lite alla möjliga klipp från det. Så får ni kika på det. Ska montera upp kameran på bilen. Jobbet. Jag vet inte hur lång tid det tog, men lång tid i alla fall. Som ni kan se nu så ligger det massa rester från trissan på lacken, men det kommer jag skita i, för jag ska ändå torka av den sen, för nu ska vi köra på lite vax. Skit fan fullständigt i vad man har för vax. Jag har Mensernas Ultimate Protection i alla fall, så jag kommer köra på det. Förhoppningsvis köra på det. Här är fan spokigt. Jag kommer köra på det på en trissa här som jag fick med, en sån här våffeltrissa som jag inte använder. Och sen kommer jag bara gnugga in skiten så här på lacken liksom. Så man lägger på vaxet så här och så väntar man typ, ja, lång tid kan det vara, kanske en halvtimme typ. Det beror på helt, det är från vax till vax. Men i alla fall, när man lägger på det så här så blir det som en hinna. Och när man kan dra fingret så här och det inte är någon hinna här kvar, då har det fastnat liksom. Men jag skulle säga att typ vissa vax, typ det här Meguiars bananvax, typ, det kan du nästan typ torka av direkt om du vill. Men det är bättre att låta det ligga en stund. Ja. Men jag skulle säga typ en halvtimme kanske. Ja. Ultimate Liquid tror jag var en halv, 10 minuter, en halvtimme. Ja, det spelar ingen roll om det ligger lite länge, för man står ju ändå inomhus och gör det här liksom. Så det händer liksom inte så mycket. Men man kör på det här. Jag skulle rekommendera att ni inte tar för mycket vax.
Utan låt det helst bara bli en hinna på lacken. Tar ni för mycket vax så kommer det suga anus att torka av det. Och det är typ det värsta som finns. Torka av vax är inte kul. Nej. Speciellt inte om man har dåliga dukar och typ har lagt på 40 kilo vax. Så lägg bara på så att ni får som en hinna över bin liksom. Och inte mer än så. Or you gonna have a bad day. Så jag ska lägga på det här runt nu bin. Sen så ska vi nog ge oss på interiören medan vi låter på låter det här torka. Så jag lägger på det nu så syns det snart. Så om vi ska gå vidare till inredningen sen, det jag kommer göra är att ta lite vanlig interiörengörning. Och så tar jag dörrgångarna här runt och så runt på dörren. Så det är inte så jävla avancerat, jag kör på lite sånt här. Nu kom det lite överallt, men i alla fall så här är bara. Torkar jag av det. Om vi då ska gå på dörren. Den här är faktiskt inte så smutsig. Vi behöver egentligen bara torka av den lite snabbt så här då. Sen så kommer jag ta. Eftersom den här delen av dörren är läder då. Det är levande material. Så jag har lite läderrengöring här. Som även fixar till lite. Och balsamerar lädret liksom. Så jag kör på lite sån här. Vi gnuggar in det lite försiktigt så här. Sen ser vi dörrmattan, den här kommer jag ta ut spor av. Men i alla fall har vi stolen här. Också läder, eller helskinn som man kan säga. Har den här grejen. Kommer jag att köra på den. Överstolen så här. Så kommer jag ta och gnugga lite med den här bara. Köra in det i stolen så där. Sen så tar jag och torkar av det. Så har vi här en schysst och ren och balsamerad stol, eller vad fan man ska säga. Ska dyka in hit och kolla på läget. Som vi kan se då här har vi lite såna här. Kommer jag ta en liten pensel och damma ur dem nu. Även här och här så att jag kan gå och torka upp det sen. Lite sådär. Samma med de här, men det är faktiskt inte så värst dammigt här inne nu. Jag ska ha på lite här. Lite här uppe. Och en liten skvätt här. För då kan jag ta och... Nu är inte den här bilen så värst smutsig, vilket är schysst för mig. Fräscha till lite grann. Sen ska jag fortsätta med det. Men det finns ett steg till som jag gör i inredningen. Och det är för att liva upp lite här på plasterna. Det här är då plast. Tar den här som vi hade motorutrymme också. Superkin. Kör på typ sådär. Torkar av för en lite trevligare färg. Så kommer jag också på instrumentbrädan och sen efter det på den där. Och nu tappade jag min filmare här. Så jag ska ta och fortsätta med det här, men jag kommer inte filma det för det är skitsvårt när man är ensam och det börjar bli riktigt varmt. Jag måste bli färdig med det här snart också för vi ska fara och lägga på nya däck. Så syns snart igen, då ska vi ha interiören pinfärsk. Så där, nu är vi färdiga med morsan och farsans bil. Så jag tänkte visa hur det blev och hur det ser ut. Här har vi ändå F10. Riktigt blank, schysst.
Har också varit och lagt på nya däck här, för de ska fara och besikta den snart. Men vi har lite stenskott här, men om vi kollar på reflektionerna så ser det skitschysst ut liksom. Så det vart ju bra. Vi skulle kunna kolla här inne också, i och för sig. Nu har vi däremot varit och kört den här bilen, så nu är det lite på mattan och så där, ser man att det inte är säkert schysst kanske, men rent och prydligt här inne. Lädret ser schysst ut. Sen så var vi såklart att lasta ner vår däck här också, så nu blir det lite märken från det. Men ser bara bra ut. Rent och schysst. Och bra. Inga konstigheter. Här bak i bakluckan däremot. Ska se vilken jag knapp det var. Ser inte så jävla speciellt ut, för de har massa grejer här. Och så. Men det jag tänkte säga då, att den här lacken ser jävligt bra ut på film. Men den är inte helt perfekt. Som ni kan se här nu så finns det lite repor och grejer. Det är väldigt svårt att visa på film. Och det är bra på ett sätt, för det ser mycket bättre ut än vad det kanske är. Och dåligt för att jag ville visa exakt hur det är. Men så här var det, att det tar sjukt lång tid att trestegspolera en bil. Speciellt en BMW. För när man polerar tar man bort delar av klarlacken. De här bilarna har väldigt hård klarlack. Tar väldigt lång tid. Jag spenderade typ 8 timmar på den här bilen. Så att... ja, och jag hade verkligen inte tid med mer. Men ändå riktigt nöjd med resultatet. Och så här, morsan ligger och sov nu, så hon kan inte kolla på bilen. Men jag tänkte att de blir nog jävligt nöjd. Och jag vet inte riktigt varför jag filmar det här. Men jag vet att jag inte lagt upp så mycket på senaste. Och jag tänkte avsluta videon och prata lite om det i nästa klipp. Då är jag tillbaka i garaget, för det är lite sent nu. Jag vill åka hem och gå och lägga mig. Men nu fick ni i alla fall se hur bilen blev till slut. Riktigt schysst. Svarta bilar är som alltid jävligt roliga att hålla på och pilla med så här. Det blir sån jävla reflektion liksom. Ser ju görgött ut liksom. Men så mycket mer än så är det inte. Lite rubbing. Lite tid och mycket nerver. Det går ju såklart att få bättre än vad det gör nu. Men jag hade inte tid för det. Så jag tänkte att vi hoppar till garaget. Och sen så tar vi avslutet på videon. Så där, då var vi tillbaka inuti the garage. Och faktiskt några dagar efter jag spelade in den här videon. Nu ska vi prata lite om Evon och S13 jävligt fort. Evon, vad fan hände med den? Jo, så här ser det ut va? Som ni vet så är allting tillbaka. Redan pulverlackat och klart. Det här var de enda bussningarna som jag kunde montera själv. Polyreton då. Vad fan är det här nu för märke? Jag vet inte, men de är jävligt schysst i alla fall. Sen har jag även fått hem de här Hard Race pill och ball armarna för tow och camber bak. Och allting till bakvagn. Jag har även då fått en jag tog alla bultar från bakvagn och zinkpreterade dem. Så jag har fått hem det nu. Som ni ser, allt det här var ju rostigt och äckligt från början. Nu ser allting ut som nytt liksom. Skitschysst. Mycket mer än så är det inte egentligen, utan jag lämnade in armarna som hubsen sitter i. Vad heter det nu? Armarna som naven sitter i, för att få pressning. Och alla andra bussningar som måste pressas, som jag inte kan göra själv. Och jag väntar helt enkelt på att jag ska komma tillbaka. Sen så ska vi sätta ihop Evon direkt och skicka den på lacken fort som fan. Däremot så har ju Umeå Billackering då ledigt nu i juli. Så de kommer inte kunna lacka den direkt, men jag försöker liksom, men ja. Jag lämnade in det här för pressning på ett tag sedan och sen har jag bara väntat. Det finns ju ingenting jag kan göra åt det, så är läget i alla fall. Men direkt det kommer hem så har vi exakt allting för att få ner den här bilen på backen igen. Så då ska vi ta och göra det och sen skicka iväg den. Det kommer bli skitschysst. Jag kommer prata lite mer om vad jag har för grejer till den och så här i den videon. Men nu vet ni i alla fall vad som är på gång. Jag har allting här. Om jag hade
allting pressat och klart som jag inte kan göra själv, för jag har ingen press. Då hade jag redan kunnat sätta ihop den, då hade den säkert stått här på backen just nu. Men det går ju i alla fall inte. Jag har lite nya delar till S13 också. Det var en där och en där och en där och en där. Det är väl typ fyra grejer. Så vi ska göra färdigt motorutrymmet, plocka ut motorn och sen måla. Vi ska måla en cool färg där inne i alla fall. Fokus helvete på kameran. Så jag har massa delar till den som jag ska ge på. Men jag kan inte göra det just nu, för jag har inte tid. Nu är det ganska sent på fredagen och jag ska åka hem nästa vecka. Då ska jag vara borta en hel vecka och jobba, så då kommer jag inte heller kunna göra några videos. Och på senaste så har jag väl gjort lite dåliga ekonomiska beslut, så jag måste jobba en jävla massa för att få in pengar så jag kan göra videos. Såna här videos kostar ju så satans mycket pengar när man ska hålla på med coola bilar. Och jag vet att vissa säger att jag kanske borde bara köpa någon typ 940 och typ kapa fjädrarna på för att det är coolt. Problemet är att jag tycker inte det är coolt, jag tycker inte det är roligt längre, utan såna här lite mer seriösa grejer är det jag vill hålla på med. Sen så råkade jag göra lite dumma beslut och jag kunde inte göra det på ett tag. Jag ska försöka inte vara så jävla dum i framtiden, men i alla fall, det är så det ser ut och därför inte har kommit ut någon video på länge. Sen har jag, vet inte, varit ett tag där jag tappar motivationen lite grann också. För det tar sån jävla, ibland det tar sån jävla lång tid att göra såna här videos. Och jag vill inte säga något dumt nu till alla som kikar på mig. Jag tycker fortfarande om mig skitmycket och sådär. Men det kändes lite givande mer att jobba en massa, så att jag får lite pengar så jag kan faktiskt göra färdigt det. Och jag kan ju inte göra videos som jag inte har några pengar. Och, ja, ni förstår hela grejen, va? Ibland så känns det bara lite omotiverat, för det här tar som sjuk jävla tid. Men förhoppningsvis nu efter nästa vecka så kommer det komma en himla massa mer videos. Och jag ska förmodligen till Rudskogen i Norge på gatbil, så jag lär filma det. Och lär filma en massa grejer. Så vi har haft världens vacka här, men vi hoppas väl på att vi kan komma tillbaka starkare än någonsin. Så det är det jag siktar på i alla fall. Och därför har jag inte kommit upp några videos. Jag har jobbat som fan och jag hoppas på att jag kommer hitta glöden för det här med videos igen. Jag kommer nog aldrig sluta. Det är därför jag aldrig, alltså, jag slutar inte nu för att jag inte lägger upp videos. Det är bara det att det har för det första inte gått. Och för det andra har jag, då tappar jag bara all motivation i världen liksom. För ingenting har bara gått som det ska. Men det ser väl ut nu som att det kommer göra så till framtiden. Så då gör vi det. Alltså direkt jag får, direkt de har pressat in skiten till Evo, då kommer jag sätta ihop den. Och direkt jag har lite tid att meka på S13, då kommer jag göra det. Men jag har inte haft det nu. Hur ser det ut för sommaren med Evo och S13? Jag har fan ingen jävla aning. Evo kommer väl vara färdig typ i mitten av augusti. S13 får jag se. Tanken var att köra den på Disco Dance. Det är helt jävla kört. Det skiter ju sig totalt. Men jag kanske åker ner dit ändå och kika läget. Fan vet jag. Så det är väl ungefär så det ser ut. Jag hoppas ni fick ett bra svar på alla frågorna som jag har fått på senaste nu i alla fall. Och det här var allting för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte den var bra i alla fall. Gjorde ni det, lämna jättegärna en tummen upp, för det är någonting jag skulle vilja se. Tyckte ni den var skit, så lämna en tummen ner, så jag gör aldrig en video jävla igen. Nej, skojar bara. Men i alla fall, vill ni kika in Instagram, Facebook, Twitter eller något sånt coolt här nere i beskrivningen, så gör ni gärna det. Annars var allt för mig. Jag önskar en fortsatt liv och bra dag. Vi syns igen i nästa video. Ha det så bra. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.